Ja, då kör vi igång igen. Då får jag börja med att rätta allting Johan har stått och sagt som inte stämmer. Det är alltid likadant alltså. Det här med, handlar ni bara i kolen? Nej, vi handlar inte bara i kolen. Vi har många avslut i kolen, men vi handlar inte bara i kolen. Den frågan brukar jag alltid få, så jag förekommer den. Annars var det nog inte så mycket mer faktiskt. Ja, att det är jag som är hjärnan och han är teknikern. Det glömde han också säga. Och han är inte här. Det är ju fantastiskt. Och om Azorerna vill jag säga följande. Att det blir ju fantastiskt trevligt och så vidare. Men mitt favoritmoment på de här resorna. Det är faktiskt det faktum att vi är där under 5 dagar när börsen har öppet. Så vi har alltså möjlighet att lägga den sista kvarten, 20 minuterna, halvtimmen på och säga aha, vad tror vi om börsen nu då? Är det några aktier som sticker ut? Är det något case som ser spännande ut? Och hela den här biten. Så det blir ju liksom, vi är ju inte daytraders. Eller jag är absolut inte daytrader. Men det blir ändå någon form av realtidsanalys som jag tycker är trevligt. Sen om det blir bra eller dåligt, ja, det får vi ju se. Men det är en av de roliga aspekterna i det. Jag hann inte med hela min förra föreläsning. Jag ska bara säga det att det är något lite till i materialet som ni kan titta på när ni får ut det. Som är ganska självförklarande. I den här föreläsningen så tänkte jag prata om swing trading i en negativ marknadsfas. Där vi ska börja titta på miljö, sen statistik och taktik. Och när vi bestämde oss för att hålla den här föreläsningen för ett halvår sedan så var vi övertygade om att vi skulle vara i en negativ marknadsfas. Men ja, det är vi inte. Men någon gång kommer vi väl förmodligen dit va? Vår första del av prognosen var rätt bra men sen så plötsligt bara vände det upp igen. Det är rätt intressant hur många aktierävar och proffs, ju längre man har varit med desto mer bäsig blir man. Det är ett tydligt samband mellan hur mycket erfarenhet man har och ens generella uppfattning av vart börsen ska ta vägen. Va? Jag tycker man ska vara ganska ödmjuk där och säga att vet vi ingenting, vi har ingen uppfattning om börsen ska upp eller ner så är det upp som gäller. Det är alltid upp som gäller tills vi har en uppfattning om att nej, av den här anledningen så tror vi nu att det ska ner. Annars är det upp. Okej, okay. När vi har pratat om swing trading alltid. Detta går tillbaka till när jag har hållit föreläsningar med Johnny Torssell. Det började för 20 år sedan. Allting vi har gjort på E2 har vi alltid sagt så här. Det är alltid fokus på långa positioner. Vi har i princip föreslått att man aldrig blankar. Jag håller inte på med det. Och det har också varit väldigt tydligt att vi sa att det är fokus på den positiva marknadsfasen. När vi är i en negativ marknadsfas har vi sagt att det går att göra affärer. Vi föreslår att man gör fortfarande långa affärer. Men generellt då är vi försiktigare. Och jag tänker inte ändra på det. Men jag tänker ändå visa hur jag modellerar den negativa marknadsfasen. För att visa vilka edgar som faktiskt funkar där. Och fokusera på vad är skillnaden mellan en positiv marknadsfas och en negativ marknadsfas. Och så. Generellt så ser vi att 2/3 av tiden ungefär så är vi i en positiv marknadsfas. Det beror på hur lång tid tillbaka man räknar så att säga. Men jag tror det är en ganska bra uppskattning. Och vår rekommendation som definitivt står fast är att inte gå kort i en positiv marknadsfas. Enda gången vi kan tänka oss att gå kort aktier i en positiv marknadsfas det är om vi har ny information i aktien som driver den ner. Så vi har någon form av informationssignal för nedgång. Annars nej. Orsaken till att vi rekommenderar att det inte går kort det är framförallt driften och den asymmetri vi har mellan positiv och negativ marknadsfas där det går alldeles utmärkt att gå lång även i negativ marknadsfas även om vi jobbar på lite annat sätt. Driften tycker jag illustreras bra av Dow Jones här. Det är ett väldigt märkligt index men dock ett som följs av väldigt många. Här har vi utvecklingen från innan 1900-talets början till nu. Ja, som ni ser, det är alltid upptrend. Så fokus på att ligga lång. Och sen så har vi ju sekvenser här som är rätt så förödande
och långa perioder av konsolidering. Men sett i ett stort perspektiv, ta ett steg tillbaka och konstatera att börsen har avkastat 10% i genomsnitt de senaste 120 åren. Om det ska fortsätta framåt eller inte, det vet jag inte. Men min utgångspunkt är att om jag inte vet någonting annat om börsen, jag inte har någon stark uppfattning, så som jag sa, okej, då ska det upp. Det har räddat mig många gånger, kan jag säga. Det är den här perioden, här har vi då OMX. Det är den här perioden jag tittar på i den här statistiken som jag ska titta på. 2001-06-30 till 2018-12-31. När man gör research till en sån här föreläsning så måste man hitta ett datum där man stoppar, pang. Så att inte researchen flyttar sig och blir olika från de olika kohorterna och så vidare. Så därför har jag valt den perioden. Orsaken till att vi inte går längre tillbaka 2001-06-30, det är att det är från där har vi en gång i tiden säkerställt att datan är bra. Innan dess så är det lite tveksamheter, tycker vi. Jag tittar i detta fallet bara på OMXS30-aktierna. Jag tar bort Atlas Copco B och stoppar in Lundin Petroleum som många gånger har varit en del av OMXS30. Annars är det de aktuella OMXS30-aktierna. Jag använder multicharts och hittar kursvinnare för att göra de här beräkningarna. Och då skriver jag det här bara för att komma ihåg och berätta det för er. Att i vissa fall så är det så att indikatorberäkningen som ligger och hittar kursvinnare inte är originalberäkningen. Till exempel om vi tittar på hur hittar kursvinnare beräknar Average Directional Index, en Wells Wilder-indikator förkortad ADX, så är det inte originalberäkningen. Så ni kommer att se en annan ADX i hittar kursvinnare än vad ni har till exempel i multicharts. Samma sak, väljer man inte en speciell inställning på RSI så tror jag inte att man får den utjämnade RSI-varianten som Wilder föreslår att man ska använda hitta kursvinnare. Så man är medveten om att det kan finnas vissa skillnader mellan olika typer av program på hur beräkningarna ser ut. Och det är samma sak här som gäller. Har ni någon fråga så bara avbryt mig så tar vi det. Okej, väldigt snabbt här. Varför fokus på marknadsfas? Ja, vi har ju sagt i våra böcker att en aktie rör sig på grund av marknadssektor eller bolagsspecifik information. Och marknaden är en väldigt viktig anledning. I en positiv marknadsfas så lever aktierna lite grann ett eget liv. Men det är fortfarande så att OMX är någonstans solen som alla aktierna som då kan betraktas som planeter och kretsar kring. Så vart börsen som helhet har vägen har väldigt stor inverkan på den enskilda aktien. Det kan vi se till exempel om vi tittar på gamla klassiska Matrix som betavärden till exempel. Det är väldigt få aktier som har negativa betavärden. De har i princip positiva allihopa, vilket visar då sambandet mellan alla aktierna. Från den enskilda aktien till alla aktier. Och vi kan definiera marknadsfas på många olika sätt. Jag jobbar personligen med en övergång mellan, jag säger i princip aldrig att det är en positiv eller negativ marknadsfas. Jag säger att det är en på väg mot en positiv marknadsfas eller på väg mot en negativ. Eller den är positiv eller den är negativ eller den är mycket negativ, mycket positiv. Och det gör jag genom att kombinera trend och volatilitet. Och jag tänker inte gå igenom det. Och det behövs inte heller för det är inte ett mycket bättre sätt att jobba utan det är bara ett sätt som passar mig. Utan vad jag tänker fokusera på det är trend som är den viktigaste variabeln vi har. Och det är, som Johan var inne på, relationen till 12 månaders glidande medeltal. Då har vi i den här boken visat på Affärsvärldens generalindex sedan 1948 då, hur det ser ut när vi har stängning över och när vi har stängning under. Vi har väldigt tydligt samband att befinner vi oss över så är det en helt annan typ av marknad än om vi befinner oss under. Här är det viktigt att komma ihåg att beslutspunkten är stängningskursen på månadsbasis. Så varje sista handelsdag i månaden så är det var ligger stängningskursen i relation till 12 månaders glidande medelvärde som avgör om marknadsfasen är positiv eller negativ. Vilket då innebär att det kan ta en hel månad för marknadsfasen att slå om. Vi kan tidigt i månaden gå under eller över medelvärdet och sen kan det ligga där en månad utan att vi säger att marknadsfasen har slått om. Den typen av fördröjning kan reta en del. Jag säger att nej, när det gäller trender så behöver vi fördröjningar. Och vi behöver låta det gå tid. Så det är inga konstigheter. Här har vi 12 månaders glidande medelvärde då. Så här ser vi, här stänger det över. Då har vi positiv marknadsfas till dit. Där stänger det under. Så har vi negativ marknadsfas till dit. Stänger under. Negativ marknadsfas i 2 månader. Över. Positiv nu. Negativ och så vidare.
Så ser filtret ut, inga konstigheter. Jag tror att de flesta av er har sett det tidigare. Okej, det viktiga här, skillnaden mellan de positiva och negativa marknadsfasen först, innan jag går in och visar hur statistiken ser ut och specifikt för den negativa marknadsfasen. Som sagt, allting annat vi har gjort fokuserar på hur ser det ut i en positiv marknadsfas. I en positiv marknadsfas går vi bara lång. I en negativ marknadsfas kan vi tänka oss att gå lång och gå kort. Här funkar diversifiering väl. Aktierna sprider ut. De liksom flyttar ut från solsystemet. Det är fortfarande så att det här universumet rör sig som solen rör sig. Men det kan vara lite satelliter hit och dit fram och tillbaka. I den negativa marknadsfasen så är det som att planeterna närmar sig solen och går mycket mer som solen. Därför är alla aktier en källa till likviditet i en negativ marknadsfas. Speciellt i slutet på en sådan där även alla kvalitetsaktier får rejält mycket stryk. Här kan vi tänka oss att positionera oss för tur, som vi kallar det. Det innebär att även om vi är swingtraders och vi tar en swingtrade för uppgång och vi har tur och får med oss en bra resa, så föreslår vi ofta att okej, sälj inte hela positionen. Behåll en del. Om det är så att trenden är där, trenden är stark, vi kan få information i botten med oss och vi har en positiv marknadsfas, bara låt lite grann ligga kvar. 10%, 20%, 30%. Och se, bara låt dig se vad som kan hända. För då kan vi få de här fantastiska trendresorna. Och det här med att positionera sig för tur, ja, det gör vi bara i en positiv marknadsfas. Jag ska visa statistik på det idag. Vi ska absolut inte positionera oss för tur i en negativ marknadsfas. Man kan göra det, men vi har inte statistiken med oss. Generellt är vi kortare tid i position i negativ marknadsfas. Både långa och korta positioner. Här försöker vi ligga kvar längre och låta trenden jobba med oss. Här har vi lägre volatilitet, här har vi högre volatilitet. Det påverkar då självklart vår positionsstorlek och hur den totala risken i portföljen ser ut. Här kan vi ägna oss åt stockpicking. Det funkar inte här, som jag sa, källa till likviditet. Här funkar momentumeffekten fantastiskt väl. Johan visade till exempel vår föredragna trendindikator Rate of Change 40 och den kombinationen där vi tittar på relativ styrka. Funkar jättebra i en positiv marknadsfas. Funkar absolut inte i en negativ marknadsfas. Här kan vi ha fler positioner för vi får en diversifieringseffekt. Här har vi generellt färre positioner. Dels för att saker och ting klustrar här. Och dels för att diversifieringen inte funkar. Här tar vi generellt större positioner vilket hänger ihop med den lägre volatiliteten. Det är okej. Okay. Här får vi ta lite mindre positioner eftersom det är mer volatilt. Så ska vi ha samma genomslag i positiv och negativ marknadsfas så måste vi variera vår positionsstorlek. Bra. Då tittar vi på lite statistik i de olika marknadsfaserna här. Om vi börjar med den negativa marknadsfasen så ser vi om vi går lång i negativ marknadsfas har vi negativ avkastning. Här, jag ska förklara det här. Det här innebär om vi går lång eller kort. Först marknadsfasen. Lång eller kort. Exit. 5 bars. Då går vi ut efter 5 dagar. Det är sweet spoten för swing trading och det är de flesta strategier vi kör testar vi på 5 dagars sikt. Eller på en månads sikt. D-stat exit som jag har här. Det innebär, jag förmodar att de nästan alla känner till det. Det är i alla fall att då stänger vi positionen så fort den är lönsam. Kommande 1, 2, 3, 4 dagar. Är den inte lönsam efter 5 dagar så kickar det in en tidsstopp. Och då stängs positionen då. Intuitivt om man aldrig hört talas om D-staten så kan man känna. Shit alltså, kan det där vara bra? Det kan ju bli hur stora förluster som helst. Ja, kan det. Absolut. Men jo då. I rätt sammanhang och i samband med jämviktspendlingsstrategier så kan det vara en fantastiskt bra sätt att snurra många affärer snabbt mycket. Sen har vi då hur många affärer det har blivit. Andelen vinstaffärer. Edgen är alltså bara den genomsnittliga avkastningen då relaterat till exitstrategin. Genomsnittlig vinstaffär och genomsnittlig förlustaffär har jag med för att kunna räkna ut hur vidden ser ut mellan de här två nyckeltalen. Och det använder jag som det mest banala volatilitetsmåttet. Jag skulle kunna plocka in andra volatilitetsmått, men jag tycker att detta är väldigt intuitivt. Och sen förväntad årsavkastning. Då får Johan spela att jag har med den här igen. Ja, han är inte ens här. Vad detta säger, det är helt enkelt, vad är den förväntade årsavkastningen givet att vi kan ta den här affären så fort den är avslutad, göra om den. Alltså på samma dag som vi stänger den så tar vi en ny, och sen en ny, och sen en ny. Och sen så får vi ränta på ränta-effekten också.
Och det är inte rimligt att räkna med, speciellt inte om vi jobbar med signaler som inte inträffar hela tiden och kanske klustrar. Men det är ändå ett sätt att rangordna hur bra de olika komponenterna som vi tittar på är. Så därför gillar jag det nyckeltalet. Så om vi då börjar med att titta på hur ser det ut om vi går lång i en negativ marknadsfas? Ja, vi har en negativ edge. Så bara här, slumpmässigt, vi går lång, pang, och så går vi efter 5 dagar. Edgen är negativ. Vi har en andel vinstaffärer som är under 50%. Med D-stat så ligger vi på 70% vinstaffärer. Inga konstigheter, för det är mycket volatilitet fram och tillbaka. Men vi har fortfarande ingen edge. Om vi ligger lång och vi går ut på en månads sikt, negativ edge. Det ska det vara, den här ska vara nästan till 100% korrelerad med den här. Flyttar vi ner till den positiva marknadsfasen så ser vi att går vi lång slumpmässigt, bara vilken aktie som helst av de här, pang, ligger lång i 5 dagar, så har vi en genomsnittlig avkastning på 0,33%. I 54% av fallen så har vi gjort en vinstaffär. Så där har vi en positiv edge. Det låter lite, men på det hela taget sett så innebär det ändå en årsavkastning på 18%. Och det är förhållandevis bra. Och det enda filtret vi har här då, det är ju att vi är en positiv marknadsfas. Så det är ju inte en slumpmässigt vald aktie under vilken tidsperiod som helst, utan vi har sagt att nej, vi ska vara en positiv marknadsfas. Då har vi faktiskt den här underliggande edgen. Med det stat så får vi också en positiv avkastning. Det är något sämre. Och orsaken till det är att det stat tillåter inte lika mycket möjliga outliers som vi får om vi har en fibar exit då. Men det är ändå en positiv förväntad avkastning. Och på en månads sikt så ska vi ha ungefär samma förväntade årsavkastning som på de andra då. Så det här är utgångspunkten. Om vi då tittar på att gå kort. Först går vi kort i en positiv marknadsfas. Då är vi här. Då ser vi att vi har en förväntad negativ avkastning på 0,33%. Så klart och tydligt, vi ska inte gå kort i en positiv marknadsfas. Det motsvarar minus 15% på årsbasis. Även med det stat hjälper oss inte. Vi kan få rätt så hög träffsäkerhet, men outliers förstör för oss här. Så vi har en negativ förväntad avkastning. Och på månadsbasis självklart också en negativ förväntad avkastning på att gå kort i en positiv marknadsfas. Att gå kort i en negativ marknadsfas ger oss en viss positiv edge. Den är inte stor, men det är en viss edge för uppgång. 0,23 på månadsbasis. Så det finns möjligtvis någonting att jobba med om vi börjar ställa lite krav och lite kriterier. Här vill jag göra uppmärksam på variationen, alltså volatiliteten. Vi ser att om vi tar en siffra här och jämför med motsvarande siffra här, alltså negativ marknadsfas och går ner till positiv marknadsfas, så ser ni att vidden är större i negativ marknadsfas för alla de här varianterna än vad de är här. Det understryker då och bevisar min tes att volatiliteten är betydligt större i en negativ marknadsfas. Bara det gör att vi drar ner positionsstorleken om vi vill ha samma typ av utfall i positiv som negativ marknadsfas. Bra, då har vi det. Då drar vi lite slutsatser från det här. Och nu drar vi slutsatser kring negativ marknadsfas. Nu pratar jag bara negativ marknadsfas framåt. Okej? Vi har en liten edge i att gå kort. Bara det faktum att vi är i en negativ marknadsfas innebär att vi har en liten edge att gå kort. Det är ingen stor edge, men där finns en liten tydlig edge. Vi har däremot ingen edge i att gå lång överhuvudtaget. Om vi inte lägger till olika typer av kriterier som kommer framåt. En viktig slutsats här då är att vi ska inte positionera oss för längre rörelser i en negativ marknadsfas. Varken blankade positioner eller köpta positioner. Volatiliteten är hög. Vi såg att vidden var högre. Det i sig ger utrymme för swing trades. 1-8 dagars perspektivet. Att vollan är hög innebär också att D-stat borde fungera bra. Och då drar jag fortsatt slutsatsen här. Jämviktspendling borde vara vår främsta strategi här. Och att gå både lång och kort borde fungera. Så. Nu måste jag välja. Jag kan inte gå igenom alla strategier vi någonsin har jobbat med. Så jag tar ut dem här. Det är ganska basic. Jag tror att alla känner till dem här. Så jag tänker titta på hur ser statistiken ut för en bar högsta lägsta stängningar. En bar, det kan alltså en 5 dagars högsta stängning,
en 22 dagars högsta stängning som skulle motsvara ungefär en månad då, en 100 dagars högsta stängning, 5 dagars lägsta stängning, en 22 dagars lägsta stängning och en 100 dagars lägsta stängning. Sen tänker jag titta på RSI 2, alltså mest baseline jämviktspendlingsindikatorn som finns. Sen tänker jag titta på Bollingerbandet, mer specifikt om stängning under Bollingerbandet med volatilitetsvillkoret som då tillsammans utgör ben. Jag tänker titta på ett mönster, interference, som Johan var inne på. Och det mönstret är ju, har ju en inbyggd jämviktspendling i sig. Alltså känns det som att jag har precis visat att jämviktspendling borde kunna fungera väl bra. Då tar vi en titt på det och ser vad det innebär. När det gäller volatilitet så kommer jag använda bandwidth. Jag kommer att visa på en slide att om vi vill kan vi komplettera med ADX. De visar ofta samma sak men inte alltid samma sak. Och då kan man kombinera dem. Och sen ska jag också visa att när vi är i en negativ marknadsfas så är det skillnad på utfallet om vi har negativ eller positiv trend i aktien. Och då väljer jag det mest banala trendfiltret för aktier som finns som är 200 dagars glidande medelvärde. Okej, då börjar vi så här. Nu går vi lång när vi gör en 5 dagars högsta stängning. Så vi är i en negativ marknadsfas och aktien gör en 5 dagars högsta stängning. Eller en 22 dagars högsta stängning, 100 dagars eller 200 dagars högsta stängning. Okej, vad är edgen framåt då? Ja, baserat på vår initiala statistik så ska den vara kass. Och det ser vi, det är den. Vi har negativ avkastning, negativ förväntad årsavkastning minus 20% här i det korta perspektivet. Hur är då edgen att gå kort? Ja, det är bara att kasta om de här siffrorna då. Och då ser vi att om vi gör en, om vi går kort en 5 dagars högsta stängning så har vi en positiv edge på ungefär 0,47% och förväntad årsavkastning på ungefär 20% bara på det banala kriteriet. Om ni inte tror mig så kan ni gå hem och köra det här och så kommer ni se att ja, det måste bli samma sak omkastat. Slutsats. Jämviktspendling nedåt fungerar i det korta perspektivet. Så här ser den ut om vi då går lång en 5 dagars högsta stängning i negativ marknadsfas. Ni ser, det här är ingen snygg equitygraf. Om vi nu tänker oss att vi istället då går kort så hade den ju pekat upp. Men den har fortsatt varit lika volatil. Det här är någonting vi får med oss när vi jobbar i negativ marknadsfas. Det slår ganska mycket i equitygraferna fram och tillbaka. Nu tittar vi på, okej, vad kan vi få för edge i de långa positionerna i en negativ marknadsfas? Så vad jag säger här det är att jag har en 5 dagars lägsta stängning. Den visar jag på förra sliden. Och så lägger jag nu till mitt volatilitetsvillkor där jag jobbar med bandwidth. Och då ser vi, jag har exit på 5 dagar. När jag lägger till tajtare och tajtare villkor på volatiliteten kommer jag tappa i antal affärer. Så är det alltid. Ju större krav vi ställer, desto mindre affärer får vi möjlighet att göra. Inga konstigheter. Men vi ser också att edgen ökar ganska markant. Så när vi ligger här borta med betydande volatilitet, över 1,20 med 5 dagars lägsta stängning, ja, då har vi en genomsnittlig avkastning på 1,1%, 1,39 här, 1,84. Och det översätts då i årsavkastningar som är en bra bit över 100% såklart. Va? Nu kan man inte få de 100% eftersom de här affärerna inte kommer sekventiellt och så ofta som vi hade hoppats. Eller som vi hade behövt för att det skulle kunna bli den typen av avkastning. Och vi ser också att det här är en ganska bra symmetri. Ju hårdare volatilitetsvillkor vi ställer, desto bättre blir avkastningen. Här ser vi hur det ser ut med D-stat exit då. Högt volatilitetsvillkor, 5 dagars lägsta stängning. Då får vi 1,33% i edge. Här får vi den absolut största förväntade årsavkastningen. Och det har att göra med att då ligger vi bara i affären ungefär 2 dagar. Så när vi då tar ränta på ränta-effekten så får vi 2 dagar, sen 2 dagar, sen 2 dagar. I alla de andra här har jag visat på 5 dagar. I alla fall, slutsatsen. Jämviktspendling i kombination med volatilitet har en tydlig edge. Det vill säga vi kan handla jämviktspendlingar för uppgång i en negativ marknadsfas. Men som alltid, vi lägger till volatilitetsvillkoret. Frågor på det? Här är exempel då. Här har vi en 5 dagars lägsta stängning med bandwidthvillkor över 1,20. Så är det entry där. Här, den signalen var inte så kul, men den stämmer. Det är en 5 dagars lägsta stängning. Och bandwidth ligger över 1,20. Jag skriver 1,20. Här i hitta kursvinnare så ser ni att det står bara 20.
Så när jag sa 1:10 så motsvarar det 10 här. 1:20 så är det 20 här. 1:30 så är det 30 här. Det handlar bara om hur man uttrycker det. Ja. Statistiken är beräknad på callen. Det är bra fråga. Mycket bra fråga. För mig till en annan sak. Vad jag gör här nu, det är att jag visar på hur beteendet ser ut. Det vill säga, hur ser beteendet ut i den här genviktspendling i negativ marknadsfas. Det här är inte samma sak som att jag föreslår detta som en strategi. Utan utifrån att vi vet att ett visst beteende finns, så går vi sen in och förfinar och väljer strategi utifrån det. Så alla beräkningar här, och om vi teoretiskt sett skulle göra om detta till en strategi, så är svaret ja, då köper du callen. Men du kan förbättra strategin genom att lägga limitköp intraday som ligger lägre än callen. Om vi bara tar det exemplet här. Till exempel här då, skulle vi sagt, här har vi en signal, vi köper inte där, utan vi lägger upp oss och köper nästa dag längre ner. Men då hade vi inte fått in den. Här, ja, då har vi kommit in lite bättre, men vi hade fortfarande gjort en förlust. Här, inte kommit in den dagen, men kriteriet hade levt vidare, så vi hade kunnat komma in här. Skulle kunna bli något bättre då. Det som händer när vi lägger ett limitköp inför nästa dag, det är att vi får generellt färre affärer, eftersom vi alltid lägger den limiten ytterligare lite lägre, så vi får ytterligare lite mer jämviktspendling. Bra. Här då, så nu tidigare visade jag en 5-dagars lägsta stängning med vollavillkoret. För att komplettera det så visar jag nu en 22-dagars, som är ungefär en månad, och en 100-dagars för att visa att samma typ av beteende, jämviktspendling finns i de tidsperspektiven också. Så slutsatsen är, samma beteende, jämviktspendling i kombination med volatilitet har en tydlig edge även i en negativ marknadsfas. En typ av strategi man kan jobba med. Här, bara för att illustrera ett exempel, här har vi då en 22-dagars lägsta stängning där bandwidth är över 1:25. Att det blir den och inte den har att göra med att det är först här då som bandwidth-villkoret uppfylls. Om vi då tittar på Bain-strategin så jobbar jag alltid med, inte alltid, men oftast med standardparametervärdena som är 22. Man kan ju modellera dem som ni vet, 5,5, 8,1,7, 13,1,8 och så vidare. Va? Det är ju bra om man vill anpassa strategin och vara lite ensam. Precis som Johan sa, att jag kan använda ett RSI på 1,75 istället för ett RSI på 2, för att då blir det inte lika crowded, så att säga. Va? Men för statistikens skull och för att se om beteendet finns där, så jobbar jag med standardparametervärden. Så har vi då, här har vi stängningen under Bollingerbandet. Det blir en Bain-signal först när vi lägger till volatilitetsvillkoret. Och det gör vi här. Då ser vi, okej, okay, andelen vinstaffärer ökar i princip. Edgen ökar i allihopa. Med D-stat så har vi hög träffsäkerhet och en bra avkastning. Men ganska få affärer. Kom ihåg, under den här tidsperioden så är ungefär en tredjedel av tiden negativ marknadsfas. Så vi blir penaliserade där med hur mycket data vi har att jobba med. Där är mer positiv marknadsfas än negativ marknadsfas. Men siffrorna är tydliga. Jämviktspendling i kombination med volatilitet har en tydlig edge i en negativ marknadsfas. Vi har en bra symmetri i siffrorna och D-staten fungerar utmärkt som exit. Här har vi då ett exempel. Bollingerband. Stängning under Bollingerbandet här, det har vi här, här, nej förlåt, här och här också, här, nej kanske inte där. Men volatilitetsvillkoret är uppfyllt först där. Pang, in där, 5-bar exit, förlustaffär, med D-stat, vinstaffär ut där. Så bara ett exempel på en affär. Okej, nu går jag över och tittar på interference. Jag är i negativ marknadsfas fortfarande och jag går lång. Så detta är ett mönster då. Jag lägger till volatilitetsvillkoret. Vi ser att en interference med ett bandwidthvillkor över 1,10. 1,50 i edge på 5 dagars sikt. Fantastiskt bra. Mer än 100% i förväntad årsavkastning i det här nyckeltalet då. Och vi ser att ju hårdare kriterier jag ställer, desto bättre blir edgen. När jag har 1,15 i bandwidthvillkor, interference kombinerat med D-stat, så ligger jag på 83% träffsäkerhet, 1,3% i edge. Slutsats, jämviktspendling i kombination med volatilitet har en tydlig edge. D-stat fungerar bra. Här är symmetri. Positionering för tur funkar inte. Hur vet jag det? Jag tittar på vad blir avkastningen på månadssikt här. Då ser vi att den blir faktiskt sämre
än på 5 dagars sikt. Därför att där är ingen drift uppåt i en negativ marknadsfas. Där är en liten drift neråt. Så den ska bli sämre. Och nu visar jag det. Positionera inte för tur. Ett undantag. Om ni tror att nu är den här negativa marknadsfasen överdriven, så nu ska vi snart in i en positiv marknadsfas. Hur ni vet det, hur ni gör bedömningen, ingen aning. Men är det, så att säga, bedömningen ni gör, så är det klart att det finns anledning att positionera sig för tur. Men det blir en annan fråga och en ny bedömning som måste göras. Exempel, interference-signalen. Alla kan den, va? Nej, ner en dag, upp en dag, ner 3 dagar i rad. Ner, upp, ner, ner, ner. Det är interference. Det är sånt måste ni kunna. Det är A och O. Det står säkert i något material. Så då har vi här, ner, upp, ner, ner, ner. Så där har vi en interference för uppgång. Diskretionärt hade man ju sagt, den tar jag fan inte. Men i alla fall, bara för att visa exempel då. Vollavillkoret uppfyllt här nere. 1, 2, 3, 4, 5. Där hade man flyt och kom ur där. Hade man inte gått ur där och blivit förlustaffär på alla andra dagar. Så det är alltså inte något tillrättalagt exempel, utan bara visa, okej, okay, så här skulle en signal kunna se ut. Här har vi en interference med bandwidth över 1,20. Ska vi säga ner, upp, ner, ner, ner. Så då har vi interference-signalen träffas där. Bandwidth-villkoret är uppfyllt där. Så in där. Men D-stat kliver vi ur redan nästa dag. Med en fiber exit, 1, 2, 3, 4, 5, då hade vi fått betydligt bättre betalt. Men det vet man inte. Det kan man aldrig veta. Så här ser equity-grafen ut för den. Så ni säger, det är en okej equity-graf. Alltså ser en portföljutveckling ut så här i negativ marknadsfas, så är det fine. Men det svänger ändå betydligt mer i den här equity-grafen än vad det gör i våra normala D-stat-equity-grafer som vi jobbar med i en positiv marknadsfas, för er som känner till dem. Så var beredd på det. Det svänger mer i en negativ marknadsfas. Okej, det var alltså långa positioner i en negativ marknadsfas. Då har jag visat att vi kan jobba med jämviktspendling för uppgång. Interference funkar bra. Bang funkar bra. Lägger vi till volatilitetsvillkoret så får vi bättre trades. Men vi tar också bort trades. Vi ska inte positionera oss för tur. Det vill säga, vi ska in och ut ganska snabbt. Det är stället bättre än fiber exit. Nu går vi över och tittar på korta positioner i en negativ marknadsfas. Ja. Nej. Frågan är om jag kan ligga inne i mer än en trade i de här siffrorna. Nej, det kan jag inte. Utan detta är icke-överlappande trades. Med överlappande trades har siffrorna generellt blivit snäppet bättre. Eftersom jag hade fått med mig ytterligare en nedgångsdag i många fall där jag inte kan gå in nu. Då snittar man ner, säger jag. Exakt. Det får man inte göra. Det vet du. Det får man visst då, bara man vet vad man gör. Så, långa positioner i en negativ marknadsfas funkar alldeles utmärkt som swingtrader. Så vet ni det. Nu, korta positioner som vi aldrig har rekommenderat någonsin. Men vi gör det nu. Vi tittar på det här då. Då använder vi RSI 2 här nu. Varför inte ben? Ja, därför att jag vill variera det och jag har 45 minuter på den här föreläsningen. Så vad vi säger här. RSI 2 över 90. Kortsiktigt överköpt aktie. Och closen ligger under MA200 för den enskilda aktien. Här, vad har vi för utfall här? Jo, vi har 0,82% i edge. Här, vi har ett RSI 2 över 98. Vi har stängning över 200-dagars glidande medelvärde. Så detta är alltså en aktie som befinner sig i en negativ marknadsfas baserad på marknaden som helhet. Men aktien befinner sig över sitt 200-dagars glidande medelvärde. Vad kan det då vara? Ja, antingen är det en stark aktie i en negativ marknadsfas. Eller så är det en negativ marknadsfas som håller på att slå om till en positiv marknadsfas. Vilket då såklart kräver att ett gäng aktier har börjat tas över 200-dagars glidande medeltal. Så vad ser vi då? Ja, då ser vi att RSI 2 över 98, där closen ligger över MA200, har en edge för nedgång på 0,76%. Men om vi har RSI 2 över 98 och aktien ligger under 200 dagars, då har vi en betydligt bättre edge för nedgång. Det vill säga, här säger jag att det kan vara vettigt att slänga in någon form av trendbedömning även på aktien. Vi är i en negativ marknadsfas, det är utgångspunkten. Nu ska vi gå kort aktien. Släng in även en trendbedömning på aktien. Är det många aktier som har börjat ta sig över 200 dagars, så kan det vara en tidig indikation på att vi håller på och slå om till en positiv marknadsfas.
alternativt att detta är en stark aktie. Oavsett så visar statistiken klart och tydligt. Där är en edge som går kort, men den är inte lika bra. Där mot där. Och sen lite ytterligare varianter här. RC2 över 95, 96, 97, 98, 99. Olika typer av exit. Symmetri i detta. Här har vi med D-stat exit då. Träffsäkerheten på det. Här har vi den varianten. RC2 över 98 under 200 dagars. 85% träffsäkerhet. 1,3%. Vi ligger 2 dagar i snitt i de här affärerna. Så vad säger vi? Nu är vi i en negativ marknadsfas och vi går kort. Det är första sliden vi gör det. Tydlig edge. Trend i action har en edge. Gärna en svag trend i action lika väl som att vi är i en negativ marknadsfas. D-stat fungerar utmärkt. Vi har symmetri i siffrorna. Positionering för tur funkar inte. Det ser vi här. Vi går kort på en månads sikt. Vi får något högre avkastning, men det är väldigt dåligt betalt för att ligga 4 gånger så länge. Vi vet att det är en negativ edge varje dag vi går in i en negativ marknadsfas. Men den är bara minus 0,04% under den här perioden. Så vi ska få bättre betalt på månadssikt. Men vi får väldigt dåligt betalt för att ligga 4 gånger så länge. Här exempel då. RC2 över 90 och closen ligger under MA200. Man ser inte MA200 här för det ligger här uppe då. Så där, kort där, kort där. Nej, där då. Här är RC2 över 95, close mindre än 200 dagars. På slutet kommer jag till ett par slides där jag visar på hur jag bygger scenarion som jag alltid brukar prata om och taktiken i det. Här är RC2 över 95, close under 200 dagars. Där ser vi 200 dagars kommer, så den ligger här borta någonstans. Här har vi RC-indikatorn, går kort där, pang, ja, bra, funkar, bra edge på det. Här har vi då en equity-graf. RC2 över 98 går kort. Exit på 5 dagar. Det har jag inte skrivit här. Det är exit på 5 dagar. Nej, förlåt. Det är stat exit. Och vi ser, det är en bra equity-graf utan tvekan. Men den är ändå mer volatil än vad de är i en positiv marknadsfas. Här lägger till addera ADX-en bara för att visa att ADX-en också mäter antingen trendstyrka. Det vill säga hög negativ trendstyrka i detta fallet. Eller volatilitet. Den funkar lika väl som bandwidth-indikatorn på det. Så vi säger här testar jag med ADX och med ADX och bandwidth. Så kan ni säga att det går att experimentera och ersätta bandwidth om man vill det. Eller bara utöka. Så, bara 3 slides då om taktik. Ja. Så här, bra fråga. I detta fallet så testar jag bara på OMXS30. Lundin Petroleum istället för Atlas Copco BF som jag inte vill ha med Atlas 2 gånger. Ju större bolagen är, desto bättre funkar jämviktspendlingen. Large cap... Nej, large cap-aktierna funkar generellt. Men det är ändå så att OMXS30-aktierna funkar bättre än de som kommer i nästa skede i storlek. Så jag säger så här. I nästa skede i storlek, large cap-aktier, men inte en OMXS30-aktie, då vill jag ha ännu mer i de scenarierna jag bygger så att säga. Sen är det ju så här, man behöver inte gå kort aktien. Det finns ju tusentals olika former av derivat, certifikat, olika typer av optioner och optionsprodukter som man kan använda om man vill positionera sig för nedgång i en aktie. Så det finns ju. Bra fråga. Okej, bara 3 slides som jag bygger scenarion. För det första, hur skannar vi fram detta? Ja, antingen i multicharts eller i hitta kursvinnare. Hur enkelt som helst. Vi går in i Johans nyckeltalssorterare. Pang, smackar upp den här och ser. Okej, var har vi höga RSI-värden? Ja, det har vi här. Då går vi in och tittar vidare på dem. Sen, vad jag menar med att bygga scenarion. Så här. Denna dagen här. Så har vi då ett RSI-2 över 95. Nej, förlåt. Den dagen här. Har vi ett RSI-2 över 95. Closen ligger under MA200 som inte syns här. Går jag bara kort där rätt upp och ner? Nej, jag gör inte det. Och det gör jag inte i en positiv marknadsfas heller oftast. Utan jag försöker bygga någon form av scenarion. I en negativ marknadsfas så är jag mer beroende av att aktien visar mig att jag är på rätt väg än i en positiv marknadsfas. Hur gör jag detta? Ja, i detta exemplet så säger jag att okej, jag har kriteriet uppfyllt där. Men detta är också en positiv, för att det är en positiv stängning, inside day. Det är en liten volatilitetssammandragning i det korta tidsperspektivet.
Bra. Då går jag kort nästa dag om vi handlar under den nivån. Där blir taktiken i detta. Här går jag kort när vi går under den nivån. Och det här är ju backtrading såklart. Det är alltså, det här är ett tillrättalagt exempel som visar okej, så här tycker jag att man kan behandla detta. Så det kan ju bara vara bullshit där jag står och säger ja, det är klart jag hade gjort det, va. Men det är så här jag försöker göra. Mer så i en negativ marknadsfas än i en positiv marknadsfas. I en positiv marknadsfas kan jag många gånger gå in och ta en jämviktspendling på stängningen bara för att jämviktspendlingskriterierna är uppfyllda. Och kanske någonting annat också. Här vill jag gärna få bekräftelsen eftersom vi har volatilitet. Och när, jag visar ju det här med variationsvidden. Vi har mycket volatilitet i negativ marknadsfas. Förutom att det innebär risk så innebär det också mer utrymme. Om jag kommer rätt i en affär så är det mer utrymme att tjäna pengar på den. Så jag kan ge bort lite grann. I detta fallet när jag då går kort den här dagen under lägsta nivån här. Så jag kommer in här så här vid med slippage. Då har jag faktiskt kommit in sämre än om jag hade följt den rent kvantitativa. För då hade jag varit kort därifrån. Nu är jag kort därifrån. Men jag tycker att den typen av bekräftelse i en negativ marknadsfas är värt det. Okej, hur länge ligger vi kvar i den traden? Ja, kanske till vi har en spik under bollingbandet här för uppgång med en positiv RC2 divergens. Det finns ingen anledning att ligga kvar i alla fall. Speciellt eftersom vi vet att vi har en edge för uppgång också i jämviktspendling i negativ marknadsfas. Så med en spik RC2 divergens under bollingbandet, ja, då får vi kliva ur den, va? Ytterligare ett exempel då. Här, ni ser 200 dagars kommer härifrån. Så vi har en svag trend i aktien. Vi befinner oss i en negativ marknadsfas. Återigen backtrading. RSI 2 ligger över 95. Det kriteriet är uppfyllt den dagen. Aktien fortsätter upp. Fortsätter upp. Och har inte någon av de här dagarna gått under föregående dags lägsta. Sen får vi den här dagen. Pang upp, pang ner och det är ett gap. Bra. Här är alltså en gap speak för nedgång. Ja, bra. Det scenariot jag har med mig här. Det är fortfarande intakt. Jag har bara fått ännu mer spänd gummisnodd. Jag ligger fortfarande under 200 dagar. Så jag är fortfarande i negativ marknadsfas. Scenariot är ännu bättre nu. Om jag går in och testar den här signalen specifikt. Vad får jag för statistik då? Skitsamma. Därför att det finns inte tillräckligt många signaler att ta ut en vettig statistik på. Det finns kanske 30 stycken de senaste 10 åren. Men med allt jag kan, allt jag vet om den generella gapspiken. Psykologin i det som jag tror säkert Tobbe var inne på när han pratade psykologi och så vidare. Så bra, då är det där jag kan gå kort den här dagen när vi går under den nivån. Var tar jag mig ur den positionen? Ja, kan finnas tusen anledningar. Här till exempel, orsaken till att jag säger att jag kliver ur där, det är att här har vi en smash då. Stängning under föregående dags lägsta, går vi över där så har vi en smash för uppgång då. Jag vet inte om det är en bra anledning att kliva ur den här positionen. Men jag vet att jag inte ska vad heter det? Overwelcome my stay. Heter det så? Jag ska inte vara kvar för länge. Därför att det är bara i det korta tidsperspektivet vi har de här rörelserna i en negativ marknadsfas. Och har vi en sista här. Här, RC2 ligger under 3. Close under 200 dagars. Där. Säg att vi hade tagit den här positionen. Okej. Okay. Vi är långa här. Pang. Aktien sticker upp. Om den här nu börjar stänga det gapet neråt, ja då kliver vi ur den positionen. Då har vi liksom fått vad vi ska få. Vi får inte mer så här ut. Vidare till nästa affär. Ja, en till. RC2 under 3. Closen ligger under 200 dagars. Här har den inväntat bandwidth. Eller rättare sagt där. Vi inväntar bandwidth-villkoret att volan stiger. Och sen ser vi att vi får en RC2-divergens för uppgång som är här, så entering kanske blir där eller där på den här långa signalen. Det ger oss en dag och sen blir den förlust. Oavsett så fanns det anledning att inte ta den där utan, eller det kunde vi gjort, absolut, om det är vår strategi. Men vill vi bygga ett scenario så skulle vi snarare försöka invänta någonting annat som triggar. I detta fallet hade affären inte blivit bättre. Hade vi tagit positionen här eller här så hade vi förmodligen ändå inte varit ur här eftersom vi hade sagt att det finns nu lite utrymme kvar. Så vidare vi inte generellt jobbar med det stat. Bra, det var det. Är det någon som har någon fråga kring hur vi handlar i en negativ marknadsfas? Ja, absolut. Vad jag gör här, om vi tar det här scenariot till exempel.
Det vad jag säger är att rent kvantitativt har jag en edge härifrån för att gå kort nu. Och jag kan välja att handla kvantitativt. Min personlighet passar det väldigt väl att lägga in ett diskretionärt överlag på detta. Och kombinera med annat som jag menar att jag har med mig, som inte bara är hittepå, utan jag vet att jag kan få en lite större rörelse efter en inside bar till exempel. Men utan tvekan, så fort jag gör ett avsteg från vad algoritmen säger till mig, så blir det ett diskretionärt inslag. Sen om det är 70-30, 80-20, 90-10 eller 50-50, ja, det kan man fråga sig. Så föreläsningen som sådan handlar ju egentligen inte om taktiken. Föreläsningen som sådan handlar om att visa var finns edgarna i en negativ marknadsfas. Jo, de finns i jämviktspendling, både för upp- och nedgång. Och de finns med volatilitetskriteriet, både för upp- och nedgång. För nedgång är det definitivt en edge att lägga till trenden i aktien, och den ska då vara svag. Och vi ska inte försöka få med oss några längre rörelser. Det ska funka bättre än någon annan form av exit överhuvudtaget. Det är poängen med föreläsningen. Det här sen, ja, det är ju backtrading. Där jag bara föreslår, så här skulle man kunna ta traden. Och då, som sagt, det här bevisar jag inte kvantitativt, så att säga. Alltså det beror på. Man kan säga som så här att ju renare positionen är, det vill säga en blankning i detta fallet då, desto enklare och tydligare blir det. Det blir liksom inget meck. Och tror du på 2-3 dagar, räntan kommer inte kosta någonting, där är kanske någon uppläggning som vi beror på vad det handlar och så vidare. Så där ska jag nog säga, ja, att blanka aktien är det absolut enklaste. Men vill jag positionera mig för att jag tror att vi ska få en kraftfullare rörelse eller någonting åt det hållet, så skulle en hävstångsprodukt kunna vara någonting. En option, ett certifikat. Absolut, jag kan riskera mindre absolut sett om det skulle vara så. Jag kan hitta en option där jag säger att jag riskerar hela optionen. För jag vill, alltså hela värdet på optionen, och betta på 5 000, 10 000, 20 000, vad jag nu vill betta, så att säga, va. Och sen se om jag kan få med mig en längre rörelse neråt, va. Så det beror helt på vilket scenario du bygger. Men det absolut renaste, det är bara att gå kort aktien. Mer frågor? Nej? Ja, då tackar jag för mig.